så är välkommen till Holle. Holle är ett gammalt landskap, 1,6 miljarder år gammalt är det. För 920 miljoner år sedan så uppstod en stor krock på kontinentalplattorna. Europa krockade med Amerika. Senaste som har hänt är de fyra istider, senaste för cirka 10 000 år sedan. Och den slipade ju under hällarna så blanka och släta som ni ser här idag. Samtidigt med de här slipningarna så uppstod de här jättegrytorna som ni kan se här omkring. Det finns ett 40-tal på ön. Den största är ungefär 2,40 i diameter och ungefär 2 meter djup. När vattnet strömmade med hög fart genom istäcket som var cirka 3 kilometer på den tiden. Då övergick vattenmolekylerna i gasform och när gasen skulle ta vägen någonstans sen, då urholkade det berget och gjorde de här grytorna. Det finns gott om exempel på det här på Holle. Även skärsåg, alltså formationer i berget, hittar man här ett otal. Slättehälla som ligger västerut är ett exempel på något som geologerna tycker är väldigt intressant. Alltså en släthälla som då är slipat av istiderna. Och även har det skett ändringar i naturen efter istiden. Alltså berget har sprängts sönder och det ligger stor stenblock nere i en ravin som vi kan se om ni går runt här och tittar. Så det är bara att gå runt och titta och informera sig om naturen här som är fantastiskt fin.